Jag läste en bok som heter Rädda kungen. Jag ångrar mig. Jag ångrar mig den videon när jag sa att jag skulle läsa en bok om röda äpplet. Jag ska läsa, jag kanske läser det någon gång. Rädda kungen heter den. Stella och Ravi är på väg till skolan. De hör att skolklockan ringer. Oj, vi är sena. Vi måste springa, säger Ravi. Grinden är svår att öppna. Då hörs ett annat ljud som de känner igen. Tempo, vad är på gång? Tidsmaskinen Tempo vill åka iväg genast. Det verkar bråttom. Vart ska vi åka och till vilken tid? Frågar Stella. Jag trycker på tidknappen, säger Ravi. Vi ska till 1520. År 1520. Kör så det ryker. Och här är en bild bara. Det står inget att läsa. I orange är det vinter och kallt. Snöra, brr. Jag fryser. Vad har vi här, små barn utan vinterkläder? Kom in i värmen innan ni blir isbitar, ropar Barbro. Nu får de titta framför brasan i öppnar spisen. Där är det varmt och mysigt. Jag heter Barbro och bor här med min man Arendt. Men ni då, har inte ni någon hem, undrar Barbro. Stella och Rivi nickar. De har visst ett hem, men kan ni inte prata, säger Barbro. Jo, det kan vi. Vem? Bank, bank, vem kan det vara? Det är Gustav Eriksson, Arends gamla skolkamrat. Gustav är på flyg danske. Kung Christian har efterlyst honom. Han behöver gömma sig. Kom in, gamle vän. Du kan sova över här, säger Arendt. Kung Christian är ond. En riktig tyran. Han dödade min pappa och satte min mamma i fängelse. Nu är han ute efter mig. Tur att jag är säker här hos er, säger Gustav. Efter matten vill Gustav gå och lägga sig. Yes! Han gäspar. Snart snarkar Gustav högt i sin säng. Arendt klär på sig för att gå ut. Vart ska du så här sent i snöstormen, frågar Barbro. Jag måste skota snö. Annars blir vi in snö, det ser jag ut. Så snarkar han. Kanske inte så. Lite ögnar i alla fall. Barnet hör när han går ut. När Barbro tittar ut genom fönstret
ser hon inte honom där. Vad skjut. Tjut. Undrar vart han tog vägen, säger Stellan. Tänk om Arendt berättar för någon att Gustav gömmer sig här. Gustav är nog inte säker här heller. Han måste ge sig av. Hjälper ni mig? Frågar Barbro. Vi väcker Gustav. Ställ upp. Ravi springer till Gustavs sovrum. Det är så svårt att väcka honom. Vakna Gustav, du måste fly, annars blir du fången. Barbro har en plan, säger Ravi. Skynda dig nu! Barbros plan är att Gustav ska fly genom daset. Han rynkar på näsan. Klättra ner här i daset så kommer du ut på baksidan av huset. Då är det ingen som ser dig. Ravi frågar varför Gustav inte kan gå ut genom dörren. Därför att där kommer de som tänker fånga Gustav. Daset är bästa vägen, säger Barbro. Gustav förstår bara att han inte råkar halka i bajset. Finns det bajs där? Är det där era toalett? De hör röster på vården. Nu är det bråttom. Stella och Ravi håller tummarna. Var försiktig, viskar Stella. Lycka till, säger Barbro tyst. Dunsk, plask, oj då. Barbro kommer på en sak. Hon tar franskanskor som hon ger till Stella och Ravi. Spring i kapp, Gustav. Gå, ge honom det här. Då kan han gå snabbare i snö. Vad ska vi ha? Ska han spela tennis nu? Frågar han. Det är snöskolspringer. Men vart tog han vägen, säger Stella. Vi följer bajslukten. De springer och letar efter Gustav länge, men han är helt försvunnen. Jag vill nog också försvinna nu. Jag fryser, säger Stella. Vi kan spela snart tennis medan vi väntar på tempo. Föreslår Ravi. Äntligen blev det hämmande av tempo, men de råkade få med sig snöskorna hem. Nu kan vi spela tennis på lasten. Det var det. Kanske i nästa avsnitt ska jag läsa fakta på det här. På den här boken, det finns fakta. Jag kanske läser det i nästa avsnitt. Hej då!